Nu han har haft ruggigt dåliga startspår en längre tid. Med perfekta förutsättningar. Han har spår 3 bakom startbilen. Nu vinner han. Och jag tycker nästan att det här är dagens bästa sprint faktiskt. Eller dagens bästa drag. Så det kommer inte bli, han kommer inte vara en skräll. Han kommer inte vara någon jättefavorit. Han kommer vara sådär att de flesta har med honom som garderar. Men jag tror det är få som spikar honom. Och då känns det som att det här är ett riktigt bra drag. Jag spikar över 3. Min allt här är kul. V75-7. Stor eliten. Och där har vi ju en av Sveriges mest formstarka hästar vill jag säga. Med 9 Global Kitten. Hon har på de 5 senaste starterna 4 segrar en andra plats. Hon vann Sto-SM hela 600 000 första pris. Hon slog väldigt fina hästar då. Hon var ute i eliten senast mot hästar som har varit med i Prix d'Amérique. Hon var 2 då. Hon gjorde det jättebra. Och loppet blev inte kört normalt för hennes del. Hon gjorde riktigt bra lopp utan att vara i närheten av att vinna. Hon har perfekta förutsättningar just nu. Hon har bakspår, hon har rygg på den som förmodligen kommer att ta hand om ledningen. Hon kommer att sitta perfekt placerad när det är 500-600 meter från mål. Och det bästa av allt, den bästa hästen kanske rent kapacitetmässigt har inget bra spår för hennes del. Hon kommer att bli över från det spåret. Så hon kommer att hamna i ledaren, tredje invändigt, fjärde invändigt. Och då måste kusken ha tur. Eller så kan han backa sig runt och gå upp i tredje, fjärde spår. Och det tror jag att hon fixar. Så att jag bygger här på att Advantage nummer 1 kommer att sitta fast och att Global Kitten kommer att kunna sitta perfekt slagläge 500-600 kvar och sen är det, blir det så att det är ingen som rör henne på det. Är det en sån skålkörning där det är det här loppet? Jag tror att Magnus har ganska klart för sig hur han vill att loppet ska bli kört och jag tycker att det är övervägande chans att loppet kommer att bli kört som han önskar. Då är det här en jättebra vinstchans att jag spikar nummer 9 Global Kitten. Ja, det har du tummarna för. Ja, givetvis. Det är Värmland och riktigt goda gubbar som äger henne också. Magnus är ju en fantastiskt trevlig person. Så det är mycket känsla mer också. Men i det här fallet så är det inte hjärtat som snackar utan det. Backbeat, the word is on the street that the fire in your heart is out. I'm sure you've heard it all before, but you never really had it out. Main menu. Dial number. Dial number. 0700323737. 0700323737. Continue.